Simon, hur känns det här då? Ja, bra. Bögen, hur känns det? Ska vi gå in till vatten här och kolla hur bögen har sig? Hör du? Här är filmning. Hur känns det att ligga här? Telefonpajer. Ja, men skitsamma, det är inte jag som filmar. Hur känns det här att ligga i bastun? Det är inte min telefon. Det känns lite grejigt nu, kombo. Ja, men jag har filmen alla här, vet du. Så filmar vi i bastun där. Nu har du film här, vet du. Du får knäppa lite filmer då.